Den 27 minuten går Kops till ledningen med 1-0 på ett självmål. I matchens 76 minut ökar Kops på till 2-0. Målskytt nummer 18, McFarlane Dodo. Och sen så ska jag be att få göra en rättelse angående matchen JJK Hacka. Det är lite fel på internetuppkopplingen. JJK Hacka står fortfarande 1-1. Och i matchen mellan Honka och Inter leder Honka med 1-0. JJK Hacka 1-2. Bekräftade från andra ställen. Vi börjar i Åbo. TPS FC Lahti. Slut 3-2. Vi har inget bekräftat slutresultat från Jyväskylä ännu. Och vi gratulerar naturligtvis Kops till silvret. Jyväskylä slut. JJK Hacka 1-2. VD Jan Wallén. Vi har ingen kämpa kuppen guld. Vi har ingen kämpa kuppen guld. Vi har ingen kämpa kuppen guld.
kan ta det nu. En blå lott. Ser ni O som är Ove. Nummer 28. Mina damer och herrar, årets silverdag. Kops. Består av följande spelare. Nummer 1, Thomas. Eller vi tar lagkaptenen först. Petari Holopainen. Målvakt nummer 30, Mikko Vilmonen. Nummer 28, Oliver Risser. Nummer 18, McFarlane Dodo. Nummer 15, Juha Nikanen. Nummer 24, Atte Hoivala. Nummer 25, Antti Hyninen. Nummer 9, Balas Balog. Nummer 27, Ilja Venäläinen. Nummer 23, Patrice Olla. Nummer 20, Mika Ilo. Dessutom av de som fanns med på bänken idag. Nummer 6, Rafael Oda. Nummer 7, Mika Turunen. Nummer 8, Tero Taipale. Nummer 10, Oliade Williams. Nummer 11, Petri Oravainen. Nummer 12, Jonas Pantinen. Nummer 16, Samuli Kaivonurmi. Dessutom i truppen, nummer 17, Jussi Kolari. Nummer 13, Aleksi Pananen. Nummer 29, Harri Ylönen. Nummer 1, Tuomas Koremainen. Laget har tränas av Esa Pekonen. Han assisteras av Harri Ylönen. Målvaktstränare Jarmo Vlasov. Och lagledare Jukka Rantinen. Och naturligtvis ska samtliga sponsorer ha ett stort tack för att den här säsongen har gjort sig möjlig. Och det blir alltså lika fotboll på Lindav Holding Arena även 2011. Ett stort tack också till Kurs TV som har sponsorerat 13 stycken TV-apparater. Och den 13:e vinnaren har vi inte nu. Vi ska återkomma än en gång till vem det är som har tagit hem TV:n idag. Det var alltså en blå lott serie.